Hej och välkomna till Carolina möter. Idag är jag i Laholms ridklubb. Och vem hittar jag där? Välkommen! Tack så mycket! Skönt att se dig! Ja, roligt att se dig också. Mitt i kylan står vi här. Nej, men det är inte kallt. Det är inte Nej, det? Det är lugnt. Nej, jag vet ju varför det inte är kallt, för vi har ju körhästar bakom oss och det gillar vi ju bägge två. Exakt, ja, det är häftigt. Ja. Jag tänker ju när du är här att du ska berätta om det successful brand som du har, K9. Ja. Där schampo, där... Alltså det är pälsvård och man kan säga både päls- och hudvård. Mm. Och hovvård framför allt som är viktigt. Och när vi började med just vad heter det, de här produkterna för hästar. Jag har hållit på med produkter för hundar, det är det vi började med hästarna. Så upptäckte jag att det fanns så mycket produkter som jag inte ens skulle tvätta bilen i. Utan det är alltså riktiga grovrengöringsmedel till hästarna. Och jag kunde inte i mitt liv förstå hur man kan ha en häst som är värd flera hundratusen och ännu mer och tvätta dem i jästdiskmedel och såpa och allt sånt där. Och massa andra konstiga kemikalier. Och då började vi utveckla de här produkterna för hästar. När startade du K9? För jag förstår att det är du som har... Ja, det är upphovsmannen, eller männen. Ja, det är männen, det är jag och brorsan. Det är jag och brorsan. Ja. Företaget är ju nästan 30 år gammalt, men just K9 för hästar startade 2011. Mm. Så det är otroligt snabb resa vi har gjort från noll till att sponsra världseliten, både i körning och i hoppning och i dressyr. Och... Ja, för det var det jag ville komma till. När jag träffade K9, får man ju säga, första gången, och dig då. Ja. Det var ju på Falsterbo för sju år sedan. Och ja, du hade din lilla monter där och det som slog mig var liksom här kvalitetstänket och när jag fick känna på produkterna, för det är ju väldigt stor skillnad. Det är enormt stor skillnad. Och det är så här, alltså har man man tänker så här, du har en häst och de har så fruktansvärt känslig hud. Mm. Det räcker en fluga landa så rister ju hästen. Och har du hudproblem på en häst så tar den mental energi från hästen och den kan inte prestera 100%, det kan ju vem som helst räkna ut. Mm. Så det är inte bara 100% som är viktigt med träningen och med foder och så vidare, utan det är även alltså päls och hudvård. För en glad häst presterar bättre än en häst som har lite problem. Mm. Är det det som är anledningen till att man nästan alla... framgångsrika, riktiga världsartister, vill jag gärna använda ett ord som är, använd dina produkter. Man ser det, jag då som också reser runt i alltså de stora arenorna, ser att det förekommer nästan alltid bland groomsen. Ja. Är det för att det är så hög kvalitet och det ska vara topp? Ja, alltså skillnaden är så markant. Mm. Även de stora internationella kända märkena för hästprodukter, de är jag är glad för det, men de är ju inte ens i närheten när det gäller kvalitet och resultat. Nu är det så att alla i hela världen använder ju inte våra produkter. Tyvärr. Strävan är ju att vi ska bli mycket större. Och som sagt, vi satsar mycket internationellt. Men det absolut viktigaste det är ju att vi månar om hästarnas välbefinnande. Så allting handlar inte om kronor och öre. Vi är ju både du och jag här. För att vi har ju en otroligt framgångsrik fyrspanskusk här som vi såg på prispallen i Bordeaux för världscupfinalen från Belgien, Glenn Gartz. Mm. Och vi ska ju då göra en liten intervju med honom senare och då ska ju du överraska med fantastiska produkter. Yeah. Och då måste vi veta, vad har du valt, Christer? Vad har du valt? Får vi se? Ja, vad ska han få? Alltså jag har ju en hel... Han hör ju inte nej, nu, han... Nej, men it's the wrong language anyway. Jag har ju en hel påse här med... Men vad är topp? Om man ska välja och börja köpa saker eller få... Alltså vår Hydra-serie, alltså den här... Upp med grejerna, upp med grejerna. Här har vi... Hydra-sprayen. Den blir det inte halkigt av när man sprayar på häst. Du kan spraya hela hästen med den. Det blir inget glid på sadel eller sel av detta. Du kan exakt, det är det som är poängen. Världens bästa hovbalsam. Utan pardon. Den är så grym. Mm. Och sen så är naturligtvis... den här är ju intressant. Smell off. Så ta bort lukt från hjälmar, skyddsutrustning, du sprayar.
Vet, hjälmar kan stinka. Även på ridkavajer när man har haft när du är ute på stress på slag. Ja, du sprayar på den och tar inga fläckar och sådär. Så ser vi vad vi har. Det här tycker jag är ett spännande hovbomb. Gör den också så att hoven blir så där vackert glansig? Ja, nej, blir den inte. Det blir inte glansig av den. Men den blir, alltså, den blir så frisk och blir återfuktningen är enorm. Det här är ju bra. Quick Fix White Magic. Det måste vara för... Det här är det man vaknar upp på morgonen och ser ut som ett troll. Så sprayar man bara i ansiktet. Så. Så ser quick Varför fix. Har du inte berättat det innan? Det här kommer bli min. Vita pälsar, alltså vita hästar har ju förmåga att skita ner sig strax innan de ska ut och tävla. Så det är en klassiker. Så sprayar man, torkar av, klart. White magic. Ja, men gud vad härligt. Men, ja, och sen hade vi... Ja, det var shampoo och balsam då, det vanliga hydra här. Och det tror jag, det är väl den här produkten kanske som de flesta känner igen. Vi kör en... Är ni redo? Nu kommer det. Whoop, whoop. Så, fel håll. Så ska det vara. Jag tar det igen. Ja. Whoop, whoop. Men är det nya förpackningar? Nej, det är det inte. Det är den serien. Ja, jag vet varför. Jag har ju sett de där stora som man har i spolspiltan. Ja, just det. Nej, sen var det väl inte med det. Alltså, det är de här för vita pälsar som ser ut så här. Stirlingsilver. Mm. En hel serie du har där då. Ja. Om man nu känner när man har sett den här lilla live-intervjun, vad får man tag på det? Kan man köpa det online eller i någon hästsportaffär? Ja, eller? Det är bara googla KNIH så det poppar upp flera butiker. Men även alla högstbutikerna har det. Ses vi på Falsterbo i sommar? Självklart. Ja, men det gör vi. Och det ska vi också göra. Åh, det kommer en sån häftig grej som kommer få en sån snackis kommer att hända på Falsterbo. Jag och mina galna marknadsföringstricks. Mm. Och det kommer bli en, jag kan säga, unicorn. Ja. Så behöver jag inte säga mer. Oh, så det kommer bli så häftigt. Här har vi en cliffhanger från KNIH. Tack för att du tog dig tid och ställde dig här i ridhuset med mig. Nej. Och vi ses om en stund tillsammans med Glenngert. Kim, kim, hej då! Vi ses i Göteborg och Falsterbo som vanligt. Vi ses där det händer, man då. Ja, okay. Hej då! Hej då!